Ja. Kära vänner. Det är december. Mm. Ny. Vecka. Den här veckan blir. Ännu mer intensiv än föregående veckan. Allt handlar om optik. Allt handlar om eh, folkbildning. Mm. Så är det. Och det där är min mage. Mm. Jag drack just kaffe. Mm. Ja, vad ska man säga egentligen? Det rör på sig alltså. Mm. Det är ju det. Mm. Rena kroppen. Rena samhällskroppen. All offentlig makt utgår ifrån folket. Mm. Befolkningen skulle väl kanske kunna sig vara, men whatever då. då. Mm. Mm. Den ekonomiska makten utgår alltså inte från folken. Det, det, det tror jag vi får vara eniga om. Är, är den viktig där då, då? Den ekonomiska makten på något vis? Eller? spelar kanske ingen roll? Nej. Det är ju det. Det är ju det. Mm. jag tänker vilka underbara tider att få leva i faktiskt. Det måste man ju säga i det här läget. Det är stort faktiskt. Riktigt ordentligt stort. Större än någonting annat tidigare någonsin. Ja, man undrar hur det ska gå med allting. Behöver man verkligen det egentligen? Mm. Sverige verkar vara kärnan i det här, men ändå inte riktigt komma fram ännu. Nej. Fast ändå kommer det närmare. Men det är subtilt. Det gäller att Läsare kontextuella hela tiden. Man kan titta på vattnet, det är också en bra grej. Det mäter liksom. Mm. Vattnets rörelse spelar roll tydligen. Har alltid gjort, konstigt nog. Är inte det konstigt? Nej, det är inte konstigt. Det är bara så det är. Ja. Fantastiskt. En amerikansk stingoperation. Mm det kommer massa teorier om andra anledningar till varför det ser ut som det gör. Och det kan ju ha en poäng också. Det kan ju vara så att man kanske vill belysa de motsägelser, den motsägelsefullhet som uppenbarar sig nu hela tiden. Ja, det kan ju vara det i alla fall. Det kan ju vara planerat menar jag. Ja, så kan det ju vara vet man ju inte riktigt, men det finns som jag ser det i alla fall en allt större anledning till att faktiskt börja fundera i de termerna. Kanske är det är det vi ska enas om. Är det kanske till och med så att vi är lite, på något vis en särart i det här av någon anledning. Ja, om det är så att Sverige är kärnan i det här på något vis, alltså det vill säga det har funnits sådana här ekonomiska maktintressen här, som har brett ut sig över hela planeten ja, i form av globalisters vinstmaximeringsintressen. De kan man anta nog har bedrivit någon form av globalistiskt inriktad verksamhet och sen kommer ju det där vinstmaximeringsmotivet in i det här. Det kan hänga ihop, det kan hänga ihop. Kära vänner, det är som sagt det är en ny vecka. Det är den 4 december. 20 dagar kvar till julafton. Mm. 2023 och det är dags för ett måndagsmys. Ja, det rullar dit det lutar. Ja. Mm. Även till havs, till sjöss. Mm... Sjörullad. Mm. Som sagt, och vi har ju lite grann anfört då vid, vid något tillfälle det här med de här övergripande funktionerna. De måste nog reformeras rätt så rejält skulle man kunna säga. För det var väl inte så ändå att eller var det så att de här globalistintressena förstod att om det skulle uppstå sådana här övergripande statliga funktioner. så skulle inte de med en jättestor nödvändighet innebära att det gynnade globalisterna. Så kan man ju säga. Det var ju bra det här med ja, den kontrollerade oppositionen, eller den, opposition, den bästa oppositionen, är den man kontrollerar själv. Va? Jag får med. Mm. Kan de ha tagit fasta på det, jag tror mm. Och sen blir det här ska genom söndring såklart. Mm. Känner man igen mönstret på det här nu? Det vet inte jag, men många, allt fler i alla fall, gör ju det. Och det i sig alltså skapar ju en uh, form av dissonans. Den sprider sig. Människor känner sig molokna, nedstämda, uppgivna, tomma. Ja, det blir ju så. Den psykosociala välmågan. Ja, konstigt, konstigt, konstigt. Mm. Sverige. Moder Ja. Det är vad det är. men först av allt tack, tack för att ni utgör den förändring som vi vill se i vår omvärld och tack för att gå över på Swish och på Patreon. Och för att ni fördjupar på karlnorberg.se samt att ni hakar på Telegramtjänsten. Ja, vilka tider? Vilka tider? Överraskningarnas tid, julen. <hier> Ja, det är lite sant. Inte sant. Ja, det får man säga. Och i det här läget, där det handlar om den djupa staten då den ska då motverkas koordinerat av en massa olika länder som har kommit på då att det här är ingen lyckad historia, att de här ja, globalistiska maktintressernas ekonomi går före mänsklighetens välmåga. Ja, då blir det ju lite som det blir här nu och det kan ju möjligtvis förefalla lite oklart ur olika perspektiv naturligtvis eller i en rad olika sammanhang. Men om man spjälkar ner ordentligt till sina beståndsdelar så, så att man kan liksom omfatta varje del med tanken och se den i sitt sammanhang och dess kontextuella innebörd. Ja, då blir det genast lite mera förståeligt. Mm. Det är ju så och eh, metoden man har använt då i det här, det är ju det här med reflexiv kontroll som vi började tjata om då 2015-2016. Och, och jag höll på att säga det är ju snart tio år sedan. Men är, ja, tiden går kära vänner, kära vänner. Oj vad den går alltså. Mm. Det får man säga ja. Och man måste liksom riva de här mentala barriärerna för att komma åt den djupa staten. För man har ju gjort det här på så vis att om man ska ta Sverige som exempel så det är ju klart att om nu all offentlig makt utgår från befolkningen och den eh, ekonomiska makten är i princip oreglerad, och varför säger jag så då? Jo, mm. därför att det är väl ändå så att den här ekonomiska makten har varit den ekonomiska makten och det är ju gammalt det här alltså. Något äldre än Finlands självständighet som aldrig har funnits, eller på att säga. Men, mm. men det är ju så. Det var ju det där med handelsplatser och strategiska förträngningar och naturresursflöden och såna här grejer. Handeln ja. Hansan. Vikingarna. mm. Hanskar. mm. Och så vidare. Och det här visar ju sig vara ännu äldre. Det verkar som att den här har suttit väl under väldigt lång tid. Kan det vara så att de här ekonomiska intressena har vidtagit mått och steg för att kunna skydda sitt egen ja, vi ska säga filosofiska materialism ur ett välmågeperspektiv perspektiv då alltså. Mm. Att de själva tycker att det här är bra, men inte nödvändigtvis alla andra tycker det är bra. Nej. För de har ju aldrig legat liksom på den kursen att de har tagit så lite betalt de kan. Nej. Så Man kan väl säga att lagstiftningen i det här landet är nog tillkommen med en inte obetydlig anstrykning av gynnande för de här ekonomiska intressena. Det får vi nog fan utgå ifrån. Men frågan är ju då någonstans, är det verkligen ett rimligt ställningstagande till grund alltså? För samhällsbyggnaden? Ja. Det förutsätter ju nästan att eh, inte alla människor förstår riktigt allting i alla fall. Det kan man säga. Mm. Så, Men vi kan gärna ställa krav på invandrare. Att de ska förstå väldigt mycket, men själva ska vi inte behöva förstå någonting. Vad beror det på att vi har hamnat i den här situationen? Det beror det egentligen på att alla har förstått tillräckligt mycket? Det kanske inte är så. så. Stolt svensk, vad är det för någonting? Ja, ur det perspektivet som jag beskrev här nu så är inte jag säker. I att det är någonting man ska ja, förhäva sig över, det tror jag inte man ska låta bli det faktiskt. Det här verkar känsligt på något vis. Alltså. Ja. ja, kylan, ja, mörkret, tomheten. Mm. Ja, riva barriärerna. Riva pyramiderna, sa Sassan en gång till Ja, 80-talet. Ja. ja, det går inte att ha pyramider, det syns ju alldeles för bra. Nu kan man inte ha någon här. Nej, eh, eh, eh. eh, precis ja. Mm. Och eh, den djupa statens agerande då i det här är ju då mot den verkställande handens förlamning skulle man väl kunna säga. För det är väl så tror jag att Amerikas Förenta stater har ju haft det här på tapeten rätt länge. Ja, med frihetskriget och det var någon svensk kung i den där någonstans. Gustav den tredje, fast det var ju ändå lite tidigare också vill jag påminna mig. Det var någonting med svenska stormaktstiden också där. Ja. Just det, som Axel i farten. Just det. Och i England hände någonting samtidigt där tror jag. Ja, det var ju så märkligt. Det var ju det. heter han Cromwell? Ätta, ja. mm. Mm. En del religiösa har blivit mer lurade än andra, så kan man säga. Och det svider. Och jag känner. Mm. Därför blir det lite, ja vad ska man säga, yvigt från det hållet. Mm. Och det blev inte just mycket bättre när man fick de här allra y, mest yviga figurerna att samlas på en liten yta, en strategisk förträngning. Då blev det liksom inte mindre bråkigt. Nej, nej, Det var inga problem med att få dem att engagera sig och ställa till förträd för grannarna. Nej, Det gick lätt. Undrar om de tänkte på det kanske. Uh -huh. Det där Havara agreement, vad var det för någonting från 1933? Uh, Havara. Mm. Agreement. Mm. Konstigt. Vilket gäng! Mm. Och det här kommer slå in i Sverige, så är det ju. Det vet vi redan. Det vi vet att hela tiden. Mm. Vi har inte att en sekund faktiskt. Det kunde bara bli så här. Faktiskt. Mm. Men det är klart att samtidigt så är det ju så här att man måste lika förbannat från de här tre procentens sida dra med sig de här 17 som drar med sig de där 80 då. Ja, de här 17 springer ju ur de 97 trots allt då från början. Mm. Och så finns det ju en dynamik i rörelsen i vertikalleden. Mm. Det är ju det, så det ligger liksom på alla ändå. Mm. Det är ju inte sällan så att den bästa jordmånen finns ja, där man inte har letat. Så det gäller ju att engagera sig i det här folkbildningsprojektet. Och det är ju liksom inte i mål bara för att vi blir av med centralbanken. Så är det ju inte. Nej. Det är ju så. Ja. Och det här sker då i amerikansk tappning då i form av verksamhet emot Donald Trump som. Då ja, gick inte att få styr på enligt Henry Kissinger. Vi kommer tillbaka till Kissinger. Mm. Ja. Han var ju mycket för det där med stora språnget och sådana där grejer. Ja. Väldigt, väldigt mycket för alltså. Mm. Ja. Och i USA så gäller det då det här med, med gränser och ekonomi och krig och så vidare men det där blir inte riktigt som man har tänkt sig från den djupa statens sida i och med att befolkningen, folkbildningsprojektet har kommit så långt så det blir liksom inget gehör för saker som tidigare hade gått klart, som vi säger i skötärmer. Ofta jag tillsammans med Conny då. Ja, lite marinjöst eller marinjärt kanske om man hellre vill formulera det på den bogen om man vill vara så Sådär. Ja och vad ska man säga egentligen? Det, det, man, ska, ja, man kan ju säga så här att eh, den djupa staten hade hoppats då kanske, det tror jag inte på i och för sig, men, men eh, de, har, de har gjort en 16-årsplan och det kan man ju säga så här, en 16-årsplan i de här sammanhanget när det gäller en global förändring av den här magnituden, det är ingen planläggning. Det är möjligtvis en löst hållen idé, om, inte, om det är ens är idé alltså. Eller kanske bara en stilla förfrågan om man, är, om man själv är allmänt dum i huvudet som tänker så här. Alltså. Och, och det gränsar nästan till det alltså. För så billigt går det inte. Nej, det gör ju inte det. Och ja, det här vad bekymrar, vad bryr sig folk om? Vad bryr sig människor i Sverige om? Penningpungen vet vi naturligtvis. Och det är väl kanske anledningen till också. Att vi kommer få den roll vi får i det här folkbildningsprojektets fortsättning. Uh. Vi har en formatering som andra ska akta sig för. Mm. Och inga känner till vår egen formatering bättre än vad vi själva gör. Nej. Uh. Svensken är tillsluten, tyst, kall. Reagerar inte. Uh. Det är så. Mm. I Norrland har vi i Indien, sa ja, någon som var i princip samtida med han, Cecil Rhodes. där. Jag mm. alltså, sa, Om Europa var ett fartyg så vill man ha en skeppare eller kapten som är skär. Men Vad menar han med det, tror jag? Var det för folkets bästa? Befolkningarnas bästa? Eller? Mm. Kan man fråga franska revolutionen, vad var det för spektakel egentligen? Man hade nog fingrarna i det. Det var väl lite efter, det var 1789 om jag inte missminner mig. 1776 började frihetskrigen. Mm. Var Sverige inblandat någonting med, med franska revolutionen? tror jag. Han var väl mycket nere i Frankrike, han. Axel von Fersen, men det var ju ren kärleksaffär med tror jag. Det var väl ingen liksom, diskussion om politik och sådana grejer? Eller? Jag vet inte. Hade Frankrike förresten någonting att göra med kolonialväldets alltså, Jag sa, Ja. I Afrika? Jaha. Det var som fan. Jaha. Mm. Frankrike, Afrika, Marokko, mm. Marokko, ja. avhoppande militärer. Franska Det Är inte mer det mer där? Jo, men det är det ju. Just det. Mm. Och de får inte verka på... De har någon liten filial i Frankrike i och för sig. Men... Mm. Konstigt är det. Mm. Märkligt, måste man ju säga. Ja, och allmänhetens bekymmer, det rör sig mycket om det här med penningpungen och ekonomi och sådana här grejer. Och krig är ju någonting som definitivt påverkar individens ekonomiska situation och det är därför inget bra. då. då. Och, och Eftersom det här börjar trummas upp hela tiden med krig så blir folk mer och mer medvetna om realitet. Inte alla förstås, en del skriker fortfarande på covidvaccin och sådana här grejer fast det börjar prata som kärnvapen, precis som att det var rätt prioritetsordning att ta det här i. Ja. Man kanske chansar lite och tänker sig så här då att man, ja ja men blir det sånt krig då spelar ju ingenting någon roll, då kan vi skita allt, vi kan ta något som vi i alla fall kan påverka då. Ja. Eller också ska man nog faktiskt engagera sig i den frågan och se till att det inte går att ha ett militärindustriellt komplex för enskild vinstmaxim. Det är ju jättedåligt. Tänk om de som motverkar den djupa staten har kommit på det här. Att man liksom måste motverka det här. Visst, man måste belysa det här. Var det inte någon Eisenhower där som i sin avskedsföreställning där, Tack och avskedsföreställningen, Mm. Påstod något om det här industriella komplexet? Mm. Har vi något militärindustriellt komplex i Sverige som är in integrerat i det globala militärindustriella komplexet? Är det här militärindustriella komplexet, totalt sett, det globala, är det på något vis beroende av telekom? Det är ju en fråga man måste ställa sig vid det här laget. Eller kan man säga att det, är, det knappt finns utan telekom längre. Brevduvorna har ju gått smått med sen Waterloo alltså. Det, det får man ju säga. Mm. Så är det ju faktiskt. Och den vita handen, alltså Vita huset, då, har ju agerat då springchas i det här. Och inte minst då, ja, vad vi ska kalla dem för Kissinger som gick hädan här om dagen då. Och ingen vill ju kriga och, och ja, det blir fler människor som vaknar till på grund av det här kriget, med det här med krigandet nu. Men hur är det med det här krigandet egentligen då inom ramen för det moderna, moderna krigets sammansättning? Hur mycket krig behövs det egentligen? Det behövs ju, ja, man kan säga att det behövs ju lika mycket krig som det behövdes atombomber för att medierna skulle kunna göra sitt jobb när det gällde att sprida rädslan för atomvapnet. Så kan man ju säga i alla fall. Utan medierna hade inte särskilt många varit rädda för atomvapnet eller kärnvapen. Det kanske man också kan tänka på en sån här vecka. Det är inte så många veckor kvar. Man kan ju höja liksom tempot lite grann, på. fast kanske inte just tempot på tanken utan Ja, jag vet inte. Intensiteten kanske? Mm. Det kan ju vara så. Och ingen kan tack vare den här massmediala insatsen, som var efter Hiroshima och Nagasaki, se hur man kan vinna ett kärnvapenkrig. Där har vi en sån motsägelse som vi börjar med. Alla kan ju se det. Det är ju helt åt mm. Och Donald Trump sa att vi måste rösta upp vår kärnvapenarsenal till dess att människor förstår den verkliga innebörden av atomvapnet. Och i den meningen ska man kanske lägga till att när det gäller då ja, effekterna av sprängverkan alltså. Då är det ju ingenting som på något vis kräver atomvapen. Det går ju att göra andra termobariska vapen som löser den frågan ja, hur lätt som helst. Och förbereder man dessutom målbekämpning, eller målytan då, med sånt som brinner med hög hastighet. Teoretiskt sett om man hade spridit ut massor med aluminiumoxid eller motsvarande. Då, något med hög hastighet i alla fall. Mm. Ja, då var det ju som det var, om va? man hade gjort det i Japan. Här. Vi vet ju inte det, men rent hypotetiskt så. ja med många saker som var väldigt konstiga i de sammanhangen. Inte minst tryckvågors hastighet genom luften och sådana grejer. Med hänsyn tagit till de blixtsnabba jetbombplanen som fanns på den tiden. Mm. Ja, de kanske hissar spinnakerna så. Jag vet inte. Mm. Nej, ja. Och Donald Trump eh, har hela tiden varit tvungen att gå den här vägen. Det finns ingen annan väg att gå, alltså för människor måste förstå, måste vakna då, då kan vi kalla det för också. Ja, och det är inte så lätt att inse då hur illa det har varit egentligen under den djupa statens fögderi, här, de här globalistiska enskilda vinstmaximeringsintressernas fögderi då. Ja. Och Det gäller ju som sagt, det gäller hela världen alltså. Och Då måste man kunna återta kontrollen över landet då och över världen. Så måste mänskligheten förstå vad som måste göras en gång för alla för att bli av med den djupa staten. då och ser man ingenting av det här rent optiskt så förstår man inget. Det räcker inte att jag berättar det bara, det räcker för en väldigt, väldigt liten del av en befolkning. Tro mig, jag vet det. Ja, Det räcker bara för få. Och efteråt kommer alla säga att de förstod det från början, men det är inte riktigt samma sak som det ser vi omkring oss nu. Att det är inte riktigt så. Ja, och det har man sett tidigare också kan jag upplysa om. Ja. Och det blir ja, naturligtvis rätt så skrämmande nu, det är det som kommer. Det kan bli en fantastisk jul alltså. Mm. Och de som vägrar att bry sig totalt, Alltså de vägrar och ta reson. Alltså. Mm. Kan inte skapa resonans till det här. De har sina egna känslor, grunder och värderingar som sätter hinder för det. alltså de står i vägen för sig själva. Ja, och eh, som sagt eh, i USA så har en George Santos i kongressen, när en republikan, blivit utsluten från kongressen trots att han inte har gjort sig skyldig till något. Men man ville påstå att han stulit kampanjbidrag och ja, som sagt eh, mm. Det här skulle kunna vara ett försök av demokraterna och korrupta republikanerna att få en majoritet i kongressen. Mm. Och vad för det med sig då? Mm. Kan det vara en riggad fälla från hans sida? Ja, oh, jag vet inte. Det kan ju vara det. Det, kan, det, det är ju liksom, så Santos, George Santos. Det är lite mm. Faktiskt Men nu kan man ju å andra sidan räkna med att det här går att göra med fler. Mm. Och om det då visar sig att det är så att de har fifflade pengar. Vet ni vad som händer då? Då finns det någonting, en bestämmelse i det här, det finns en Mm. Då kan man skicka dem på en gång i kongressen. Mm. Jag tror han Mark Levin tog upp det här tidigt alltså. Ja. Det gjorde han. Det är många, många år sedan alltså. Man skulle rensa ut det på något vis. Mm. Men det går inte i senaten riktigt på samma sätt. Nä. Men nu har man i alla fall skaffat ett slags prejudikat på det här och då kan man utesluta republikaner och korrupta, eller korrupta republikaner och demokrater och rensa träsket en bit i alla fall. Och ja, det här spektaklet till resident då. Han börjar få omge sig med raka fakta numera och det är kanske inte är så där jättelämpligt för framtiden. Alltså 15 miljoner dollar fördes över till Bidens familj från länder som Ryssland och Kina. 22 gånger har Joe Biden pratat med sin sons affärskompanion och 16 gånger har Joe Biden ljugit om det här inför amerikanska folket och det är så att säga prejudikat. Alltså det kommer användas mot honom och andra alltså i den delen. Och... Ja, Hunter Biden, han, han måste helt enkelt rätta in sig i ledet och han kommer inte få någon speciell behandling eller kunna ge kongressen direktiv för att de ska utreda honom och så vidare. Mm. Och eh, ja, det här hur man behandlade Donald Trump när han blev stämd och åtalad i början av sin presidentperiod. Det kommer naturligtvis komma som, ett, eh, som en bumerang helt enkelt. Mm. Retur avsändaren alltså. Ja. Eh, med anledning av det här så höjs rösterna nu ännu mer då. för att åtala inrikesminister Mallorca, alltså, som är den djupa staten gör allt för att skydda honom. Och det blir ju så när det här börjar falla på det här viset som vi står i nu, det här skedet. Ja, innan presidentvalsåret går igång och det är den här månaden december nu alltså. Mm. Det kommer att bli en jul att minnas alltså. Mm. Och ja, Deportera alla illegala invandrare till deras hemländer. Mm. Ja, någon har ju startat det här. Hur är det med de där invandrarna? Är det några de speciella invandrare? eller kvinnor och små barn kanske mest? Ja, de barn som är ska man nog lägga rabarber på tämligen omgående, för risken är väl annars att de går först då så att säga i en ekonomisk prioritet. Mm. Från den djupa statens sida alltså. Mm. Mm. Jag undrar var det där kommer ifrån. Det gör jag inte, men jag är besvärad av att behöva tänka det ens alltså. Faktiskt. Mm. Ja. Under, ja, konstigt det där med Barack och Michelle Obama. Och nu när underlivsporslinet börjar hänga lite pyngligt till. Drömscenariet är naturligtvis att Ja. hon eh, Kamala får hålla i krigandet. Mm. Och Michael. Ja. Vet inte riktigt. Man får vicepresident då. Mm. Men, äh, pizzor från Chicago. Ja. För 65 000 dollar. <hör> ja, vi får väl se alltså, hur det blir med det där med Epstein Island och så. Hur mycket som ska upp och när. Epsteins kopplingar till Maxwell tror jag inte vi behöver belysa. Maxwells kopplingar till underrättelsetjänstkollektivet tror jag är utredda. Ja. Mm. Epsteins kopplingar till Handelshögskolan. Ja. Klänning. Polishögskolan. Mm. Jag undrar ju, ja. vad kan det bli av det här? Vad kan det bli av det här? Mm. Och allt det här är alltså på väg upp i ljuset av verkligheten och det är ingenting som den djupa staten nugga händerna av glädje över naturligtvis. Och man har ju kunnat censurera fritt förr i tiden. Det är inte sådana tider längre. Nä. Faktiskt alltså. Och Jim Jordan där, han är på Biden administrationen om det här med censuren alltså. Nej, det är konstigt alltså. Nick Clegg, VD för Youtube, skötte sig fint och fick berömma av Biden. Äh, även Google gjorde sitt jobb, men som man sa, Facebook lokalerade steg bakom, vilket gjorde censuren lite ihålig. Nu har Jordan stämt två höga tjänstemän inom Bidens Vita hus för hans stab, Rob Flaherty och Andy Slavitt, som var centrala i att genomföra Bidens censurpåbud. Mm. Och det kommer att komma ut att residenterna våldfört sig på befolkningens rättigheter. Och Henry Kissinger arbetade med Kina. Ja, vad konstigt. Det kunde ingen räkna ut. Mm. Men vem var det i Kina som han hade som ingång? Han, det, det fanns inget liksom etablerat kontaktnät redan för Henry Kissinger att börja i? Mm. Inget alls? Nej, mm. det var ju så. Statskupper. Ja. Ja, ah, Latinamerika, Sydamerika. Jag mm. vet ju inte. Hur var det där? Var det inte någon sån här statskupp i Chile som Kissinger berättade för Nixon om? Vilka det var som hade gjort den? Hur var det med Nixon och Drug Enforcement Agency? Mm. Konstigt det där. Jag har tagit det där på föreläsningar. Mm. Det gäller ju någonstans att få den större bilden klar för sig genom att eh, ta ett lite mer fågelbetonat perspektiv på tillvaron. Det är viktigt alltså. Ja. Och mm, Trump och Kina hade en svår tid ett tag. Frågan är om det verkligen är så alltså, för att förstå varandra. Ja, den djupa staten visste vad den djupa staten tänkte göra, men för Trump var det svårt att se. tror jag inte ett ögonblick på faktiskt. Nej. Jag tror man visste det. Jag tror man när man gav bort telekominfrastrukturen till Ericsson på 80-talet, så tror jag man visste vad man gjorde faktiskt. Man var nog inte riktigt så korkade Nej. och då måste man ha planerat det utifrån någonting. Så är det nog också. Det tror jag i alla fall. Ja. Och, och det var väl ändå så att Ostindiska kompanin och det här, Ja, min son på skrev han skrevs väl var grann året innan kanske? De gav bort Nej, så alltså, det var lite äldre? Ja, ja. Det kanske var så var jag. Mm. ja. Nu när, när jag säger det så kommer jag ihåg det. Mm. Ja. Och, och Henry Kissinger var en toppagent för det kinesiska kommunistpartiet. Ja, så kanske man kan säga och kommunistpartiet var kraftigt infiltrerat av den djupa staten, såklart alltså. Ja, dummare har de ju inte varit. Och, och de här mothandelsparterna i Kina då, som man har hållit sig med från väst och de har naturligtvis spelat det spel som man har sagt åt dem att spela. Så är det ju också. Och, ja, ja, Trump skriver citat från Henry Kissinger. Vare sig du gillar eller inte. Donald Trump har kontroll över Kina som ingen annan tidigare har haft. Man kunde inte förstå det och, och fram till idag kan ingen Uh, förstår det. Är det så? Eller kan man förstå det? Kan man förstå att Xi Jinping var? Ja, uh, va? mm. Och att han som var försvarsminister och gav bort den här rätten med telekominfrastrukturen. Kanske han har koll ända sedan dess alltså? Han vet ju inte riktigt. Ja, är det svårt då att se att Donald Trump och han faktiskt kommer överens? Är det det? Jag vet inte, jag tycker inte det verkar vara omöjligt. Ja. Någon som spelar på andra sidan staketet däremot verkar heta Myrdal. Ja, förstod han det här verkligen? Jag hade korrespondens med honom i livet alltså, en del. Jag vet inte, han är säkert. Vad ska jag säga? Han är nog begåvad på några sätt, det kan man nog säga. på andra sätt Men så... And... ja, på andra sätt så, tror Nej, inte... inte till fullo kanske. Inte ens nöjaktigt alltså. Nej. Faktiskt. Ja. och... och... Ja, nu förstår man bättre varför man måste bli av med Trump. Det gick inte att kontrollera honom, alltså inte som Bush, Clinton eller Biden. Och, ja, det är konstigt. Den slutsatsen är väl inte riktigt så där djuplodande om man säger så. Men då å andra sidan är det där från X22. Va? Då får man finna sig att de kommer att gå igenom det här. Med en uppfattning om vad inflation är för något. Och vi svenskar i allmänhet eller då vi svenskar i synnerhet som deltar i den här muntrationen, vi har en lite annan syn på det här med vad inflation är. Och, och de här språkliga, vi förstår det här med ordens värde i den meningen att de här språkliga glidningarna, det gör hela skillnaden helt enkelt. Regn är inte en blöt och gärna man vill det, så är det inte det. Det är två olika saker. Mm. Och så vidare. Ja, det är ju för jävligt alltså. Och det här med Nordkorea och Donald Trump höll tal då i Cedar Rapids i Iowa och ja, han berättade lite om vad som händer. Och det var inga problem då för fyra år sedan. Och nu är vi tillbaka till läget före mitt möte med Kim Jong-Un. Är, vilka är det som är skyddsambassad egentligen? Skyddsmakt? Mm. Har det någonting med någonting att göra? Är det så att det har funnits produktionsverksamhet i Nordkorea dold från omvärldens insyn? Som globalistföretag Kanske har utnyttjat på något vis? Jag vet inte det men man skulle nästan kunna säga att man skulle bli lite förvånad om så inte var fallet. Äh. Tänk de här dyra volvo som vi aldrig fått betalt för. Varför, varför har de inte i kommerskollegien, varför har de inte slagit näven i bordet för? Nej. Äh. Ja, det är ju konstigt. Mm. Det kan man ju säga alltså. Och... Mm. Eh, märkligt i alla fall. Och det här med, med situationen i gas på här och de här utväxlingarna och, och vad händer där egentligen alltså? Mm. Och då Pentagon som säger att amerikanska krigsfartygen har blivit attackerade i Röda havet. ja mm. Varför se, får vi inte se några filmer från Ukraina? Och de filmer vi får se från de har ju i alla fall inte i någon obetydlig utsträckning visat sig vara fejk. Det verkar ju vara medierna som gör det här på något vis. Är de inte medvetna om att det är fejk? Eller är de medvetna om att det är fejk? Ja, jag undrar alltså. Ja, då måste jag ha någon tekniker som kan kolla på tidsstämplar och så. Jag vet inte. Ja. Jaha och eh, naturligtvis då lite småbraser så där men terroristattacker alltså. Ja. Och vad är det här för någonting? Då? Är det riktiga terroristattacker eller är det... eller är det till och med teaterattacker. Det vet man ju inte. Nej, det verkar också vara på det här viset nu att man börjar flagga upp lite för att det är en oerhörd mängd skådespelare inblandade i det här. Och, och ja, Sverige lider ju sannligen ingen brist på pretendenter i den genren i alla fall. Och sen om de är vanliga svenskar i då sitt intellektuella utspelande eller inte, det vet vi ju inte riktigt. Men det lär ju visa sig. Men det saknas ju inte äh, teatraliska ja, kvaliteter. Nej, det gör det verkligen inte. Jag förlåter er aldrig. Ja. Eller kanske det här handlar om hur den djupa staten ska fungera. Eller ja. Mm. Jag tänker att man kan vara så jävla dum i huvudet. Eller... We're not drunk yet. Mr State Secretary Kennedy. Okej. Okay. Han var visserligen utrikesminister, men han fattade, hette fan inte Kennedy. Men det var någonting annat, menar Kennedy, kanske, som spelade roll. Jag vet inte. Ja. Och, och Donald Trump sa i Iowa dessutom att 26 000 unga kineser har kommit in i USA. Konstigt. Ja, bygger man armé kan man fråga sig då. Mm. Ja, vi får se. Och det här. Eh... Ja. Kommer det att bli krig? Varför skulle det bli krig? Ja, varför skulle det bli krig? Är ni oförskämd? Naturligtvis, naturligtvis. Mm. Det finns människor som förstår och förstod redan då. Det fanns en mening, en andemening, en ja. kontextuell innebörd i det här, när det författades. Tänka alltså, sig, vad konstigt. Ja, eller var det bara det blev bara så? Det flög förbi, liksom, som någon om dagen. Det bara flyger förbi och så blir det så. Ja. mm. Och som sagt. Eh, mm. Och fler och fler eh, färgade då, eller vad man ska kalla det för. Jag vet inte fan alltså. Ja, varför man väljer att göra. Varför göra ens en sådan, eh, distinktion däremellan? Det, ja. det måste ju finnas svarta väljare. Då måste de ju vara svarta, annars är de inte svarta väljare. Om Då är de bara väljare. Mm... Men vad det liksom? Varför har Sverige minoritetslagstiftning, särlagstiftning, för positiv särbehandling? Hur kommer det sig egentligen? Vad beror det på? Det är det för likabehandling man har det alltså? Det har gjort att, vi har ju haft det länge alltså, och det har medfört att, nu ska vi inte säga att då till exempel samerna inte har fått det ekonomiskt bättre. Än. Men det å sin sida har ju inte gjort eh, den övriga befolkningen mindre avig mot samer. Utan konstigt nog tvärtom. Ja, ja. Det var ju märkligt. Mm. Ja, men, men, men det var ingen som tänkte på det. Eller Det var inte meningen. Eller... Men det bara blev så alltså. Ja, Ja, det här med antisemitism, är, jag vet inte. Kan det vara så att det kommer tillbaka och biter någon i arslet? Mm. Svenska kommittén mot antisemitism klarar sig otroligt dåligt utan antisemiter. Det måste finnas antisemiter. Annars behövs inte svenska kommittén mot antisemitism. Ja. Och då får man göra som Kaisa Warg sa. Ja. Då får man väl skapa lite antisemitism, om det är i alla fall tecken på antisemitism. Då. Vilket jävla begrepp alltså. Och det är klart, där kan vi snacka om språkliga glidningar. Det kan man nog fan säga. Det är inte Bambi på alis alltså. Nej, det är det inte. Mm. Och den här jävla isen lutar, det är ett sluttande plan dessutom. Ja, och några broddar, det har inte det där lilla rådjuret alltså. Nej, nej. nej. Faktiskt. Det är speciella tider och, och ja. Det här med åklageriet och rättsväsendet och. Mm. Ja, det där är, är speciellt. Man säga. Men det här är alltså gjort för att skapa den här optiken och ingenting annat. Det kommer att bli bra. Ja, men människor måste förstå. Människor måste släppa sina känslor grund och värderingar och jag vet inte hur många har sagt det nu. Det börjar bli många gånger. Men trägen vinner som bekant alltså. Även i det här sammanhanget. Och... Försvarsindustrin då, ja, minskade intäkter för vapentillverkare trots högre efterfrågan då. Och, och det låter ju förfärligt eländigt, ekot idag. Och ja, trots ökade efterfrågan, ökande efterfrågan på vapen så minskade inkomsterna för världens hundra största försvarstillverkare under ja, förra året med tre och procent. Det visar en ny rapport från Stockholms fredsforskningsinstitut Sipri. Och jag vet inte vad vi ska säga om det här med SIPRI i den meningen, men, men att inte SIPRI finansiera, är finansierat det har vi nog svårt att tro alltså och så vidare och så vidare. Mm. Men, men det är klart att det, ja, det är väl lätt att sätta, lättast att sätta in det där och då får vi bli där då. då. Och en av forskarna bakom rapporten menar att minskningen visar hur långa ledtider det är mellan beställning och leverans av ett vapensystem. Ja, det kommer som en överraskning faktiskt. Det är ju jättekonstigt alltså. Ja. Men däremot kan Ryssland invadera här på fem minuter. Det är inga problem. Ja. Man kan säga att det moderna kriget ser inte riktigt ut som den mediala bilden. Vi får oss livet. Hur kan det komma sig? Var, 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 varför är det så? Varför är det en skillnad ens däremellan? Borde inte det vara exakt samma sak? Liksom? Tänk om det här militära komplexet med de här ledtiderna som var oväntat långa. Tänk om det ägs och drivs och styrs av samma globalistintressen? Mm. Bara att det går i land med att säga något så jävla dumt som att om inte vi säljer det så gör någon annan det. Ja, då är det bättre att vi tjänar de pengarna, alltså blodpengarna Jaha. Mm -hmm. Ja, ja, ja. Det kanske är så. Många europeiska och amerikanska tillverkare har haft svårt att öka produktionen på grund av personalbrist, ökande kostnader och leveransproblem. Problem som har förstärkts av Rysslands krig i Ukraina. Ja, det är ju lite grann så men det här Rysslands krig i Ukraina. Ja, just det. Vad är det för någonting då? Och vad är det i verkligheten för någonting? Vad är det liksom uppsåtet bakom den här tillställningen? Ja, det har de ju i alla fall ut liksom uttryckt ordentligt, att Ukraina ska bli ett neutralt land med Sverige som förebild. Mm. Var Varvid numera försvarsvakt den på något vis ja, skriker efter ledare. Varför har inte de ledare där? Äh, Viggenpiloten eller säga, flyg... Ja, äh, mm. äh, De hade ju för lite lön där som de Men men vart det där? Alltså? Men konstigt i alla fall. Men de var ju till sal i alla fall. Det var ju inget snack om så. Mm. Finns det fler som är till sal? De här som uppträder i medierna, om vi nu säger att de här, vi leker med tanken att de här medierna faktiskt är Ägar, ägardirektivstyrda. De här militärerna som säger saker där, vad är det för någonting? Mm. Ja, man kan väl säga så här att Joakim Paasikivi, han har i alla fall en, hade en farfar. Och, andra, va? Mm. Mm. och vi säger hemma och vi säger Hitler. Han kanske missade det? Jag vet inte. Finska självständigheten, du fan, han har han missat den också? Alltså. Ryssarna har i alla fall kommit ihåg den. Mm. Vi kommer tillbaka till det, faktiskt. Ja, det är lite udda det här nu, får man också säga. Det blir liksom många motsägelser som gör det klart, skapar en optik som visar att här är det någon som ljuger avgrundsdjupt alltså. Ja... Och Det är inte precis så att medierna upplyser oss om det. Det måste vi se själva. Så här långt kan man få medierna att gå. Mm. Men vi kommer inte få skriftligt på att vi har ljugit, bedragit och jävlats i största allmänhet. Mm. Ja, och Reserven är inkallad, Sverige importerar el nu alltså och frågan är väl då alltså om svenska befolkningen är så girig att den hellre fryser ihjäl än att börja använda hjärnan. Det är på det, den nivån vi befinner oss nu. Ja, och det är rejält kallt i hela landet då blir elsystemet bräckligt. Såklart oljekraftverket i samt det famösa eller infamösa, kanske är därför satt i beredskap och ska kunna starta på två timmar om, det be om så behövs. Så frågan är väl då men vad, ska, vad säger miljörörelsen om det då? då starta oljekraftverket i Karlshamn? Vad är det för jävla fasoner? Det är ju liksom koldioxid och, och en annan sak som är häpnadsväckande konstigt. Må, måste jag ju säga att jag tycker alltså. Och, jag vet inte att inte liksom man tar fasta på det här riktigt med. Ja, vad ska jag säga? den här klimatgrejen alltså. Det tycker jag är lite udda faktiskt. Ja. Och, och det här är ju liksom inga nyheter alltså. Det fanns en dokumentär från 2007 alltså och, och Ja, det finns en forskning, forskning på det här och forskare menar bestämt då att klimatförändringarna inte kan tillskrivas enbart den mänskliga faktorn. Och dessutom förklarar inte ett sådant förslag 4,5 miljarder år av klimatförändringar. Nu vi har jag ljugit lite grann om historieskrivningen och så där, men några 4,5 miljarder år, det är några tusen år eller kanske något sånt där. Va? Kanske till och med hund, jag vet inte, men inte, länge i alla fall. Men... Det är inte 4,5 miljarder år i alla fall. Och, och författarna noterar att de naturliga förändringarna av CO2 som orsakas av temperaturökningen är tre gånger större än, äh, än de 4% procent som möjligen kan produceras av människor. Och, och alla bevis från analysen tyder på ett enkelriktat potentiellt kausalt samband med temperaturer som orsak och CO2 som effekt, alltså är det tvärtom emot vad klimatmodellen antyder. Hur kan det här komma sig? Varför är det ingen som har sagt något? Är det en del i folkbildningsprojektet? Greta? Varför gör hon de så det? Vem säger åt henne att göra det där? Vi har ju den här bilden med pedofrasi, va? Och en här Wallenberg i snörena. Andra änden på snören ska jag säga. Mm. Ja, det där är konstigt alltså. Och priserna går naturligtvis upp och det är ju i alla fall någonting som får svensken att reagera. Och när går det här äh, gränssnittet där, när, när svensken börjar skita i miljön för att gynna sin egen plånbok. Hur djupt går det här egentligen? Är det ett problem att det är så? För om, det, om vi nu hypotetiskt leker med tanken att det här faktiskt skulle vara så illa som man säger inom klimatsektorn. Mm. Så skulle det inte hjälpa. Folk skulle inte offra sina egna pengar. För varken klimat eller miljö. Nej. Jaha, under natten till måndag fick Ringhals svar på reaktor 4 igen efter att stå stilla i onsdags förra veckan. Då. Men ja, det dröjer innan man tar upp effekten på det här då. Och som sagt, Roger Stone säger att Kissinger was a Top Agent of the Chinese Communist Party och jag vet inte vad man ska säga. Och Efter att han hade lämnat sin position som utrikesminister blev Henry Kissinger en betald agent för det kinesiska kommunistiska partiet. Och I Roger Stones fall så får man ju nästan anta att det här handlar om den amerikanska hemopinionen och där är det inte någon idé att börja informera amerikanska befolkningen om en massa vidlyftigheter om den djupa statens existens Kina och, och liksom Panda Electronics och Jack Ma och, och Börje Ekholms roll i Alibaba och så vidare. Nej, det, det, det är ingen större idé vad alltså, Joseph Sai och, och det här med, med salven Cromwell och, och jobba, att jobba på Investor själv då och sådana här grejer. Det, det, det är ingen idé att ta den amerikanska befolkningen. De måste ta så mycket de behöver och, och det måste de ta helt enkelt. Mm. Och då får man inte ha, det där har de ingen användning för. De måste förstå sitt perspektiv först ja, och sen kan man fördjupa sig efter det. Mm. Och Det har gått så långt nu så det förefaller som att de ska gå igenom det här med en idé om att Inflation är prishöjning eller prishöjningar är inflation. Höjer man priset så flödar in pengar. Ja, jag vet inte. Det, det är liksom så dumt det. Men som sagt, Roger Stone, ja, han gör det han gör och, och det är meningen att han ska göra det och eh, det här med Kissinger är fantastiskt att han inte hade några särskilda företagsintressen vars ärende han sprang i den falska solidaritetens altares rännarbanor och vi som sagt vi minns Drug Enforcement Agency, Nixon, Argentina, Chile och så vidare och så vidare. Milton Friedman kanske inte minst och så vidare. Mm. Say Behind-rörelsen kanske. Ja, och I anledning av det här då och, och kinesiska techmiljardärer och Panda Electronics och så vidare så åker då Wallenberg då till Kina och och, ja, relationen med Kina, inte okomplicerad säger Marcus Wallenberg i alla fall. och De blågula färgerna ska pryda Singapore nästa vecka. Den här veckan alltså. Då en jättedelegation anländer med mål att främja svenska företag i syd och sydostasien syd med SEBs ordförande Marcus Wallenberg i spetsen. Resan syftar också till att minska beroendet av Kina. Jag undrar just om Marcus Wallenberg känner Daniel Sachs och, och Kanske till och med ja, någon i Open Society Global. Man vet ju inte det. Nej, det vet man ju inte. Men man kan ana. Man kan ana i alla fall. Och, och det är ju aldrig fel alltså. Nä. Och som sagt, det gäller att hålla koll på flödet i junga nu. Det är högre än vad jag har sett tidigare. Och, och med det sagt så finns det ju alltså andemeningar i det här hela tiden. Man då från amerikanskt håll och sådana som danska vin och så vidare. Pratar om det här med att man ska hålla koll på vattnet. Mm. Och nu är det högt alltså. Och varför är det så jävla intressant? Jo, därför hela sagan började med André Oscar Wallenberg i Ljungandalen. Alltså. Mm. Vid verk och ja, sådär. Och sen blev det Enskilda banken och sen etablerades den i Härnösand. Ja. Och sen var det Ernst Til där också. Ja. Til som i Peter Til som i Palantir. Mm. Mm. Och man kan säga att någonstans så fick de som motverkade den djupa staten tillgång till inköpsfunktioner av program och så vidare. Mm. Så var det bara. Och det där var nog planlagt rätt nog skulle jag säga. Mm. Faktiskt. Och ja, och vad är då i, i det sammanhanget mer centralt av, än vad vem styr över Investor då, eller leder Investor? maktbolag. Maxbolag. Wallenbergsfärens maktbolag Investor styrs har utsett Christian Sederholm till ny vd och koncernchef från årstämman i maj 24, skriver Investor i ett pressmeddelande. Christian Sederholm kommer från en roll som chef för Patricia Industries och har varit anställd på Investor sedan 2001. Han är civilekonom från tada, Handelshögskolan i Stockholm och bor i Stockholm med sin familj. Christian är styrelseledamot av hi ja, 3 g Skandinavia och Mölnlycke skriver in. Mölnlycke är ju skithuspapper, man. det kan ju behövas nu. Cederholm som efterträder Johan Forsell tackar för förtroendet. Jag ser verkligen fram emot att jobba tillsammans med våra fantastiska medarbetare för att utveckla och framtidsäkra Investor och våra portföljbolag under de kommande åren, säger Cederholm i en kommentar då, till det här. Ja, jag vet inte vad vi säger egentligen om det. Ja, som sagt, det, det är ju udda alltså. Det kan man i alla fall konstatera. Och som sagt Handelshögskolan och och så vidare och så vidare. Ja, och titta på vattnet som sagt. Ja. ja, det är som det är. och I Dagens Nyheter idag. Matpriserna fortsatte upp. Ica höjer mest alltså och, och, och vi, ja, vi känner en kraftig så att den är en kraftig chikana, så det är väldigt, väldigt förnedrande. Vi känner oss djupt ja, Och Vad då höjer undrar vi? Inflation heter det väl för helvete? Det har vi ju fått lära oss i åratal här nu. Ja, och, och återigen då, alltså amerikanerna måste få tro att det handlar om centralbanken Fed, då, men vi är svenskar och måste förstå det här lite bättre alltså. Och hålla på med skuldmättnad för amerikanerna. Nej, det är det väl som det är och återigen det här, skuldmätan är alltså när eh, den finansiella belastningen som en ny enhet. valuta för med sig totalt inte möjligen kan kompenseras av realvärdeproduktiv nytta. Så kort går man kan man uttrycka det också. Mm. Och nu ska man tydligen kunna söka på det här, men det är naturligtvis en världens taffligaste formulering. Då. Mm. Men, men vi får ju vara glada för det lilla. Alltså, så, det, det, det får vi nog faktiskt lära oss att uppskatta. Mm. Och, eh, under november månad har var fjärde vara gått upp i pris visar Matpriskollens undersökning av drygt 44 000 artiklar som stör i kedjorna. Det är något färre än under oktober då var tredje vara ökade i pris. Totalt steg priserna i november med 0,2 jämfört med månaden med innan. Det, det är något mindre prisökning i oktober, då var det 0,3 säger Ulf Massur. Ja. Det, det är kategorier som ökat mest i apelsin och olivolja, det förklaras med dåliga skördar men också att kronan är svag. Alltså, kombinationen dyrare råvaror och svag och valuta gör att flera produkter ökat i pris, framförallt inom skafferi rost, som rostad lök, flingor, couscous och sådana saker som importeras från importerade märken. Alltså. Och Eftersom hälften av all mat är importerad är det tydligt att en svag krona får effekt, säger Masur och försöker den bo på den bogen alltså. Och utbudet på valutamarknaden på svenska kronor är ju vad då för någonting då? Eh, kanske valutamarknaden inte är någon sån här riktig höjdarmarknad ändå alltså. Nej, det kanske vore bättre med någon form av internationell clearingfunktion, dock inte under kontroll av enskilda globalistiska vinstmaximeringsintressen, tror jag kan lägga till utan att skämmas. Vad tror ni om den idén? Vad tror ni? Det tror jag skulle kunna funka. Jag är faktiskt helt säker på det. Ja, Eh, ja, har också jämfört prisförändringar mellan de stora matkedjorna. Coop sänkte sina priser med 0,1. Axfood, där Hemköp och Willys ingår, höjde med 0,2. Ica höjde mest med 0,4 för andra månaden i rad. Ica Maxi-butikerna är den som ökar minst, men övriga Ica-butiker höjer något mer. alltså. Och det är intressant att Ica höjer mest igen. Det visar på hur tufft det är för många handlare där ute. De tvingas höja priserna trots att de nog egentligen inte vill. Men är inte det liksom... Eller? Ja, alltså reagerar man inte nu då... Ja, jag vet inte. Nu när jul står för dörren kommer det dock att vara hård konkurrens om kunderna och därmed lockpriser. Det gäller för butikerna att få in det i butiken och få det att köpa så mycket som möjligt. Sätter man gör det på att dra med extrapriser Ska man vara smart som kontument ska, ska man redan nu tänka ut vad man ska ha på julbordet och se om man kan köpa det till extrapris alltså. Och veckorna 50-51 i de stora veckorna inför högtiden säger Masur, när det är som mest extrapriser alltså. Mm. Ja, jag vet inte. Som sagt, om Sverige är jordens moraliska helvete, så i alla fall Sundsvall dess pandemonium alltså. Det är bara så. Mm. Stockholmsbyråkrati i alla ära och Stockholm i all sitt el, sin eländiga moraliska disposition. Alltså. Men... Eh, mm. Ja... Men å andra sidan så förstår man inte så mycket av det här. Nej. Så är det också. Det ligger i sakens natur. Kamala Harris eh, oroas över våldet på Västbanken nu. Det är väl en hyfsad eh, ja, indikator på vad som komma skall. Varför ens blanda in Kamala Harris nu för första gången? Vad har det med saken att göra? Det är ju ingen som har brytt sig om henne tidigare. Faktiskt. Ja. Och som sagt, drömutvecklingen vore väl att Kamala blir resident, plockar in Michael och sen kommer valfusket tillsammans med Obamas korruption. Då. Och, och, eller är någon gammal pizza eller något? Jag vet inte. Mm. Jag vet inte hur det blir om... Ja, jag vet inte om hon ska sväras in då, om hon ska bli vicepresident. Ja, hon behöver ju inte åka ut på valfusk då i alla fall. Så... Ja. Men då är det ju fräjligt det här med allt annat. Att hon... Ja, om hon heter Michael är det ju och ins... Det kan ju bli hur dråpligt som helst, alltså. men jag vet ju inte det. Och, och, och Det är ju lite spännande där för att se också hur den här dramaturgin är upplagd. Alltså, För den är upplagd. Det var inte så att man planerade det här redan när man lurade Ericsson att ta över det här i Kina. Det var inte så att man planerade det då. Och så glömde man själva sluttampen på det här. Nej. Så var inte. Faktiskt. Som sagt, nu är det dags att titta på vattnet för snart kommer gryningen och det handlar om Alex Schulman. Och det handlar, vattnet i den artikeln handlar om snö och med snön visar sig vanvården jag själv upplevde. Det är en sån här grej som eh, Alex Schulman skriver en eh, lite kort artikel så där som, ja, jag tror många känner igen sig i, alltså, i det här. Och, och Tyvärr alltså. Jag går ut med hunden, pulsar i snön genom en allé. Det är eftermiddag, redan svart. Men, och fullmånen bakom träden är gigantisk. Jag tar en bild, men den blir inte så bra, liksom, inte så lyckat. Det börjar snöa igen, ymnigt, Och Jag tänker för mig själv, vad är det här för väder? Snö som faller och sen ligger kvar. En kyla som håller i sig. Det är något som inte stämmer. Den här snön kommer från en annan tid. Den här snön kom från vintrarnas tid. Den kommer från 80-talet. Det var annan vinter då, minns ni det? Varför det ändrade det sig? Var det klimatuppvärmningen? Kanske det blev varmare på något vis eller kanske inte ens men oh, nästan en konstigt det där. Totalt sett, så man, om man bara försköt den här värmen hitåt och ditåt så blev det ju inget varmare. Mm. Alla minnen av snö jag har är från barndomen, de långa vintrarnas tid. Jag drar en snow upp för en snö till kull och står på toppen en stund. Så tittar jag ner. Det är en gatlykta som står där och snön faller under skenet som i en saga. Det är så kallt att atomerna knappt rör på sig. Ljud kommer inte fram. Motorvägen bakom skogen hörs knappt, luften är blå. Eh, jorden befinner sig mitt i rymden. Jag sätter upp mig på snowracern och sen åker jag den lilla korta backen ner och, och sitter kvar en stund på sadeln. Sen drar jag den upp för slänten igen och så gör jag om det här. När jag ska hem är jag så kall om händerna att jag inte kan greppa dörrnyckeln med fingrarna. Jag är så förfrusen att det nästan är spännande. Det är, det är omöjligt. Jag kan inte greppa nycklarna mellan tummen och pekfingret. Jag får inte in den i låset. Det var först som vuxen jag kunde sätta minnet ur ett perspektiv. Jag tror då. Ur ett perspektiv. Ja. En kompis som utbildar sig till läkare frågade om jag frös mycket som barn. Och när jag, jag förstod inte riktigt frågan. Klart jag frös. Alla frös. Vi, vi var barn. Nej, alla frös inte. Och så berättade han för mig att vuxna som arbetar på skolor eller andra sätt med barn då utbildas numera i att tecken på om ett barn behandlas illa i hemmen. Det stora problemet är att barnen är så skickliga på att dölja det här. Hemligheten hemifrån, den mamma dricker att pappa slår, måste till varje pris bevaras. Men när vintern kommer det avslöjas det ofta till slut, för de är nästan alltid för tunt klädda. Barnet utan vantar under snövarskriget. Barnet i jeansjacka fast det är minusgrader ute. Det blir vintern som gör att vi slu till slut får upp ögonen för dem. Jag gick till mina föräldrars gamla fotoalbum och hittade ett album från vintern 86. Vi firar jul i de värmländska skogarna. Bilderna knarrar av kyla, granarna i tunga och snö. Och Där är mamma och pappa och där är jag ute i vinterskogen. På alla bilder bär jag en röd vindjacka. Vi som alltid skrattade åt den jackan, hur ful den var och hur ful jag var i den. Nu tycker jag bara det bara är sorgligt. Och när jag tänker på pojken med snowracern utanför van utan vantar, mitt i vintern, jag som alltid sett det som ett ljust minne av ett visserligen ensamt men ganska lyckligt barn som drar sin kälke upp för en kulle om och om igen under en svart vintereftermiddag. Eh, nu vet jag att det eh, finns ett namn för den sortens vanbord och det kallas eh, fysisk neglekt. Och jag vet att den finns överallt och det är nu den visar sig när kylan kommer och snön faller. Hur är det med kärnfamiljen i Sverige egentligen? Det är ju det fundament individen bygger sin uppfattning om relationer till andra människor på då. Mm. Är det bra det här, tror du? Eller är det så att snön faller och vi med den just nu? Ja, det är nog lite så att den här självbilden är väl precis som i Alex Schulman där. Den är ingen vidare. Jag trodde ju aldrig att jag skulle sitta och läsa någonting, men där ser man alltså. Där ser man. Mm. Det är ju lite speciellt får man nog tillstå, trots allt. Ja, och jag är väl inte direkt känd för att undvika min syrlighet. Jag tror inte det i alla fall. Och ja, konstigt alltså. Parlamentsledamot i Europeiska Unionen gick plötsligt bort när hon undersökte skandalen med Ursula von der Leyen eller von der Leyen och, och, och Pfizer-chefen Albert Borla. Och, och det är ju jättemärkligt alltså. Michel Rivacci en fransk parlamentsledamot från gruppen Greens, European Free Alliance, som undersökte skandalen med anknytning till Ursula von der Leyen, dog plötsligt av en hjärtattack i Bryssel innan han besökte Europaparlamentet. Ja. Hon förberedde ett ja, omfattande underlag om skandalen som involverade chefer för Europeiska kommissionen. I månader kämpade hon för att få information om EUs hemliga kontrakt med Pfizer samt tillgång till Ursulas sms-korrespondent med generaldirektören, för detta företag Albert Borda i samband med upphandlingen av vacciner mot covid-19. Och det här kan man väl säga är, kan ju låta förfärligt alltså, men jag tror att vi ska vänta lite där. Vi ska tänka efter vad höll han Micke Rawlinson på med för något. Och då gällde det jurister och sånt där. Och det gällde att man... För det var väl så här tror jag att... Det här må ju vara så eller inte vara så, det spelar ingen roll än så länge. Men saken var väl den med Micke Rawlinson, det handlade om domare, åklagare i internationella instanser i det här. Man sålde alltså frikännanden. 200 000 euro till exempel. Euro. Ja. För en friande dom. På ett bord och så vidare. Mm. Mm. Det är nog bra att vi har rättssystemet i ordning innan vi. Vi gör det ena efter det andra så att säga. Mm. Som sagt, det är speciellt alltså det där och eh, ja, det är möjligt naturligtvis att eh, det här är den viktigaste frågan för många. Och, och ja, som sagt, vi får se helt enkelt vad folk prioriterar om det börjar donas med. Kärnvapen kanske. Jaha, när Gustav Vasa valdes till kung var han skuldsatt och fattig. Och eh, vad ska man säga? Ja, han låg nästan parallellt i tiden med någon annan lökig typ där, Henrik den VIII. Som gifte sig med hon Ann Bolling som fick en dotter som hette den första. Det var lite människosyn på den tiden, det får man nog säga. När Gustav Vasa valdes till kung var han skuldsatt och fattig och Han blev vald delvis eftersom nästan alla andra adelsledare hade mördats i Stockholms blodbad. Idag beskrivs han också som Sveriges landsfader. ja, Tänk att det inte fanns någon annan som bestämde då. Vad konstigt, Men i Bo som Grip då? Fanns det inget kvar efter honom? Eller var det borta allting? ja, Jag vet inte, konstigt. ja, och, och... Att Gustav, Gustav väljs kung har flera orsaker. Dels har han rätt bakgrund men framförallt i nästan all konkurrens borta. Ja. Alla överhuvuden för de stora han halshögg i blodbadet säger Anna Maria Forsberg. Ja, på Vasamuseet. Kan man tänka sig vad konstigt. Det var ju undligt. Men han var inte han hade bara tur men annan skötte halsugning och sen hade han tur. <laughs> Man vet ju inte. Det kan ju vara så. Mm. Henrik den... Åttan den Nacka i två fruar i alla fall. Hon andra var en av dem. Mm. Just det. <laughs> ja, ja, ja. ja. Mm. Jaha, eh, rivna kärnvapenavtal och hemliga byggen, så rustar världen för nytt kallt krig alltså. Och eh, miljardsatsningar på nya kärnvapen, rivna nedrustningsavtal och ökad aktivitet vid testanläggningar. Mycket pekar på att vi inte bara står inför en ny kärnvapenkapprustning utan att vi är mitt upp i den alltså. Ungefär som Donald Trump sa. Ja, det är en enorm förändring som skett under kort tid som är helt unik, säger Erik Melander, professor och föreståndare för Alva Myrdals centrum för folkbildning. Nej, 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 det står för kärnvapenutrustning. Ja. Mm. Det finns bara ett sätt att vinna en kapprustning och inte delta alls. Alltså. Så skrev USAs tidigare försvarsminister William J. Perry i ett kritiskt debattinlägg 2016 efter att det offentliggjorts att USA ska uppgradera sin kärnvapennational de kommande 30 åren. Kostnaden är 1,5 biljoner dollar. alltså. Ja, Nu gäller det att minnas vad folk har sagt här och vad som möjligen kan vara anledningen till, de har sagt, till att de har sagt de här sakerna. Mm. Det kan man ju säga är, är, är rätt så viktigt nu i det här läget. Ja, och eh, ja, Traces of History and Archaeology and Art. Och 84 000 hemliga böcker har återupptäckts i, en, i ett förseglat bibliotek från 1000-talet ah, i Tibet. Känner vi någon svensk som åkte i, i Tibet? och letar efter gamla böcker. Missade de där böckerna det var det skickligt maskerat? Det är frågan, det är frågan, det är frågan. Mm. Men de hittade nog lite böcker. Det kan Man nog säga. Man kan nog säga att de har haft ett ganska starkt försteg eller stort försteg. Utdraget försteg kanske. Mm. Teknologiskt sett. Mm. Och sen så tänker vi. För tänker vi Sven Hedin så tänker vi tänk mig fan Heinrich Himmler. Det är svårt annars. Ja. Ah. Vi tänker Allan Erbe. Det gör vi. Vi tänker Norges annektering av Dronning Mådsland. Ja. Vi tänker den tyska invasionen av Norge. Mm. Det gör vi. Mm. Vi tänker Schwabenland. Det Låter som liksom hans Schwab liksom. Ja, han var ju inblandad i hans släkt. Var. Ja, han också, pappan där, han kanske också hade rymdräkt ja, Det vet vi ju inte. Ja. Och pratade. Ja. Ja, men han, ser, han ser ut som en nazistisk filmskurk. Liksom. Ja, ja, vi vet ju inte det alltså, men, men det är lite udda är de i alla fall. Mm. Det, det tycker jag är lite så där... Uh, gulligt att det här kommer. liksom. Mm. Jag undrar vad det där är för något. Ja... Uh. Man vet ju inte. Ja... Mm. Uh. Och som sagt... Uh... <laughs> mm... Vad det där är för någonting, det är naturligtvis, något. en del har ju löst att uttrycka som det på en gång. Varför skulle man dölja det då? För det var ju därför man byggde det, dolt andra för att dölja det. Och att det samtidigt skulle finnas kvar, det var väl därför man gjorde det. För, att, för Det var väl ändå utgjort för själva anledningen till att man gjorde, eller gen, gjorde det förfarande man gjorde. Jag alltså, tror faktiskt det. Men det kan ju vara fel pass, så var det absolut. Ja. Oj, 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 oj. Ja. Ja. Som sagt, Sven Hedin var det. Oh. Någon tänkte på Carl Hedin, ja. Ja. Oh. Ja. Oh. Mm. Som sagt. Eller en svensk kanske som åkte ut i världen och förstörde bevis för en annan världsordning som rådde före vår tid. då. Mm, eller kanske tog med sig bevisen då i den mån det var någonting. Mm. Ja. Som sagt. Det där är ju lite speciellt och, och mm, man får nog tänka till lite i det där faktiskt. Med, eh, ja. Faktiskt. Jag vet inte. Några kanske har känt till det där länge och låter det vara förseglat. Mm. Man vet ju inte. Sven Hedin, hade han någon med politiken att göra i övrigt? Inte bara tysk politik? Då? Han skrev det här borggårdstalet, tror jag, 17? Han gjorde det, va? Ja. Så alltså då får man nog säga att han var lite politiskt inblandad ändå tror jag. Han var väl nästan med i det Fyras gäng också va? Mm. Lindman och Allenberg och var det visst med också. Mm. Och det där var väl konstigt alltså. Han Staff var det kanske? Han var den fjärde personen. Mm. Ja, det där är mycket och det är svenskt alltså. Och Vi kan inte begära att eh, resten av världen har liksom koll på det här alltså, utan det blir vår sak att dra det här. Och eh, Vladimir Putin hävdar nu att eh, Ja, Han hävdade den 28 november i alla fall att kampen man bedriver nu är karaktäristisk för perioden 1612, alltså under de här åren förenade ryska folk som deltog i befrielsekampen och fördrev ockupanten som bosatte sig i Moskva genom bedrägeri. Vi har fan inte en aning om vilka det här kan handla om alltså. Nej, det är inte en susning alltså. Om det inte vore för segern 1612 skulle det inte ha blivit några efterföljande segrar sa Nordkoordinatorn Evgeni Evgenij Fedorov i en av sina intervjuer. Och idag är det samma historia. Ryssland på grund av svek har styrts av en ockupant sedan 1991 i USAs person. Alltså, ja, just det. Den verkställande handen är Vita huset. Mm. Putin uppmanar återigen alla att gå med på agendan för den nationella befrielsekampen. Det kan inte bli några segrar utan folkets eller befolkningens deltagande. Vi försvarar vårt, rysk, vår, vårt, folks, ryska, eller vårt folks säkerhet och välbefinnande, den högsta historiska rätten att vara Ryssland, en stark oberoende makt, en landcivilisation. Ja... ja. Konstigt ju. Ja. Jag vet inte. Mm. Ja. Och sådana här nyckelstadier, det är när människor av olika nationaliteter och religioner förenas för fäderneslandets frälsning av bästa. Det låter som en refräng och går som en röd tråd genom hela den ryska historien. Vi förstår och hedrar denna ovärderliga erfarenhet av våra förfäder, deras traditioner och deras förbund. Vårt lands historia är kontinuerligt, ett konstant flöde. Vi måste betrakta det som en helhet med alla, ibland extremt komplexa och till och med motsägelsefulla perioder. Mm. Ja, Det blir ju lite konstigt alltså. Det får man ju säga alltså. Mm. Ja. Konstigt alltså. Undligt alltihop. Undrar vilka det är som har hållit på? Ja, ja. och sin, Kinas president Xi Jinping träffade Vitrysslands president Alexander Lukasjenko och, och den kinesiska nyhetsbyrån Xinhua rapporterade om det här då. Mm. Är speciellt. Bara så där alltså. Ja, jag vet inte ja. Mm. Som sagt. Och ja. Det här med benådningarna. Mm. Det verkar som att tidningarna är liksom mer eller mindre inställda att Donald Trump ska bli president. Man märker eh, lite grann alltså. Det är inte det är knappt subtilt alltså. Man är helt inställda på det på något vis. Och, och den signalen låter man alltså nu ändå passera genom filtret här. Och det i sin tur talar väl lite grann för att han ska bli sannspådd då, Donald Trump, i sitt löfte då att införa överraskningsmomentet i militära doktriner. Överraskningsmomentet behöver ju inte nödvändigtvis innebära våld i så mått då. Nej, utan kanske snarare tvärtom. Jag tror att det är liksom mer strategiskt lämpligt att göra saker så att man inte behöver bruka våld. Jag tror man vinner mer på det faktiskt på lång sikt. Ja, och då är det inte det som är det primära, utan det är målet som är det primära. Det man vill uppnå. Ja, Tänk om militären kommer in tidigare? Jag vet inte, det kan ju bli en jul utan dess Men Vi får väl se helt enkelt. Sverige och historien om Sverige. Hur ser den egentligen ut? Ja, varför är den så tillrättalagd? Vad är det som ska döljas? Vad kan det vara tro? Jag har faktiskt ingen aning. Nej, det är ju märkligt alltså. Mycket, mycket märkligt. Och amerikansk eh, stridsfartyg alltså. Örlogsfartyg heter det väl här på svenska då alltså. Örlog är alltså sjöstrid kan man säga. Mm. Och ja. <hör> Mm... USS Carney. Uh, det är en ganska, ganska känd klass. klass alltså. mm. Inte världens mest telekrigföringsstarka enhet om vi säger som så. Borde kanske vara men inte det. Mm... Men det där är speciellt alltså. Det får man nog säga. Jag vet inte om, om, om det här... Ja, någon måste ju kliva fram. Kan det vara Kim Jong-Un kanske? Ja. Mm. Det verkar vara lite anslag åt Nordkoreahållet. Ja. ja. Kort sagt verkar inte de här fakebilderna från Mellanöstern eller Joakim Passikiv får folk att höga, höja på ögonbrynen särskilt mycket längre. Äh, det är nog ingen som bryr sig. Dessutom har alla skickar i sin material till Ukraina, så det finns ingen kvar helt enkelt. Äh, det finns ju lite i USA så Israel får inget mm. annat än orden. Får de, kanske möjligen. Mm. Mm. Ja, Jag vet inte. USS Liberty mm. och Madame Terror. Ja, man vet ju inte riktigt det här. Som sagt, udda, udda, udda. Den amerikanska kärnan alltså, eller båten USS Carney och flera kommersiella fartyg, attackeras i Röda havet, i Pentagon. Då. Och Vem som ligger bakom attacken, om några betydande skador orsakat det, vet man inte riktigt här. Det man vet ju, ganska så säkert i alla fall, det är att det finns lite ”Global eye” i de här sammanhangen då, i gemenkriget då eller då några av arabstaterna har köpt den, men de är ju emot Israel. Det blir inte det liksom konfliktmässigt om Israel köper sin kärnteknologi i telekom sammanhang av Ericsson, och inklusive då naturligtvis för att det vara kompatibelt med Nato även inom försvarsmaterialsidan ja, Är det inte ett problem då att Globalise seglar runt där uppe under ja så är det väl då Qatar eller Förenade Arabemiraten. Någon sån där konstig struktur som har... Mm. Men blir inte det här väldigt tokigt? Det blir inte det motsägelsefullt? Jo, jag tror det. Igen alltså. Återigen, de här motsägelsefullheterna. De är jättekonstiga. Och de är så få också. Eller hur? Mm. Alltså det är, det är ju slumpen då, eftersom det bara är sådana hela tiden. Mm. Det är inte frågan om att exponera det här. Och förra veckan gratulerar vi då, ja, yngste sonen Carl Alexander Norberg då för eh, sin seger i ah, eh, riksmästerskapen i judo. Eh, och nu gick då Judo Baltic Sea Championships i eh, Finland var det. Mm. Och nu vann han 73 kilosklassen då i det här och ja, han, ja, förutom alla andra storslagna planer. Men i alla fall, så jag tror han siktar lite grann på Nordiska mästerskapen i, ja, Pandemonium går det i faktiskt i vår och, och ja, man vet ju inte. Det kanske blir andra tider där med internationella judoförbundet har jag hört talas om faktiskt. Det var ju någon som blev utslängd därifrån då i samband med att man bojkottade samma land och i en rad andra sammanhang. Så blev då en delegat i, i, i judosammanhang utsparkad därifrån. Då. Mm. Men det vet man ju aldrig. Han är ju intresserad av juden där så han kanske kommer tillbaka på något sätt. Det, det vet man ju inte riktigt säkert. Alltså. Nej. Och eh, ja, den här eh, frånvaron av kungaskandalen i TV4s tronen känns isande obehaglig. Det är isande obehaglig. Jag vet inte. Den här med kungadömet. Ja. Mm. Det, det får man nog säga är märkligt i tiden. Inte för Sverige i tiden, utan märkligt i tiden numera. Mm. Och, och när majestätet skulle fira ett halvt sekel på tronen, hyllades och förgäskades som aldrig förr. Den gamla skandalen talade så tyst om TV4s jubileumsserie i tronen. Gör inte mycket för att ändra på den saken alltså. Och, och så kommer en sagon om att vara en ung drottning och så vidare. Mm. Och hur kunde det bli så här alltså? Egentligen. Varför håller man fast vid det där för? Kan det vara så att det här i lagstiftningshänseende då för med sig en massa saker att avskaffa monarkin som man inte vill skylta med. Det måste ju finnas en anledning menar jag till att man från socialdemokratiskt håll då har utlovat att vi ska verka för en republik då. Och sen ungefär då 1932-1933 när det där partiprogrammet skrevs. Alltså, då skulle man göra sig av med monarkin. Det har inte riktigt blivit så. Va? Nej, blitt blivit. Mm av någon jävla anledning. Jag vet inte, vad kan det vara? Nästan omöjligt att säga alltså. Och... och, och. Det, det, ja, det var en gång en drottning och hennes gemål. De bodde i ett slott i ett land som ofta var kallt och låg under ett täcke av frost. I det här landet var det drottningen som regerade men det bidrog inte direkt till att höja hennes humör. Hon märkte missnöjd med sitt uppdrag. Glädjelöst klippte hon band, räknade på hennes apanage, läxade upp en och annan reporter. Det viskades om att drottningen kunde förvandla folk till is. Många journalister aktade sig därför att uppröra majestätet, men det gick också historier om hur drottningen ibland slog sig fri. Tillsammans med sin gamla tjejgäng gick hon på skumma krogar med skörlevnad som specialinriktning. De fina fruarna gänget tillhörde utan samhällets toppskikt, men det hindrade dem inte från att då och då lämna sina makar hemma och roa sig med unga män av folket, så kallade kaffepojkar. Drottningens favorit, och underskön yngling brukade smuggla in, smugglas in med hjälp av livvakter, men så en dag bestämde sig tre journalister att skriva en bok om drottningen och de lyckades få hennes eh, riskabla fritidsintressen bekräftade och publicerade uppgifterna i det, i det frostiga landet börjar det nu talas om en skandal, men en vacker dag när drottningen inför en samlad pressgård deklarerade att det var dags att vända blad, var det mirakulöst nog precis det som hände. Kritiken tystnade och drottningen kunde fortsätta att klippa band som om ingenting hade hänt. Författarna till boken blev svartlistade. Drottningens favorit hamnade på gatan. Ja... När Ers Majestät skulle fira ett halvt sekel på tronen hyllades så fjäskades det sig som aldrig förr. Den gamla skandalen talade sig tyst om när drottningens liv skulle sammanfattas i medierna. I en större TV-kanal hade den plötsligt utplånats helt från historien. Drottningen kunde höja sitt apparat och fortsätta leva missnöjd och i alla sina dagar. Ja, ni hör ju hur det låter. En drottning som beter sig som i den här skrönan existerar ju bara i sagans värld. En kung däremot verkar vara en annan sak. Efter att ha läst Thomas Sjöbergs nya bok chefen, berättelsen om en skandal som beskriver historien bakom verklighetens skugganskandal, känner jag mig, för att det mildt, rätt skeptisk till denna så kallade samhällselit. 2010 skrev Thomas Sjöberg, Dianne Rauscher och Tove Meyer Carl den 16 Gustav, den motvilliga monarken som avslöjar kungens och kungavännernas festvanor i dubiösa miljöer med kaffeflickor. De pekade också på hur Sveriges statschef genom dessa vanor exponerar sig för stor utpressningsrisk och hur Ja, vad ska vi säga? Hur välvilligt inställda Säpo förfaller har varit till den här typen av beteenden. Och Vem är det som bestämmer över den där Säpo egentligen? Ja, det är inte det konstigt? Att det kan vara så. Det innebär ju att det känns som att det är någon annan som bestämmer. Vem kan det vara tror du? Det... Vad är Säpo beroende, beroende av? Underrättelse. Ja just det, underrättelse. Ja. Ja. Information. Man kan säga att du sett sig på utan någon kontakt med telekominfrastrukturen är väl lite så där kanske. Ja, och den som bestämmer över telekominfrastrukturen han kanske har, vad ska vi säga, den immaterialrättsliga fördelen, skulle vi kunna misstänka det? Det tror jag vi kan misstänka ja. Det kan vi nog gissa på faktiskt. Ja. Mm. Men det är ju väldigt konstigt det här alltså. Mm. Ja, I Chefen skildras efterspelet då en av kungens äldsta vänner kontaktade kriminella för att förhandla med bokens huvudkälla. Det handlar ju då om, ja, jag vet inte, jag har några av de här handlingarna faktiskt. Jag har till och med några fakturer i sammanhanget och, och om eventuella bildbevis som om, skulle ha. Det gick ju inte så bra där heller. Flera samtal finns bevarade tack vare inspelningar och ger en hårresande inblick i en mak maktfullkomlig klickset att tänka. Ja, jag vet inte. Vad hette han då den där som är på bilden med Holstrand, vad heter han? Ja, just det är konstigt alltså alltihopa. Kommer det fram någon gång? Man kan säga så här, det är nog på väg upp i ljuset i alla fall. Det verkar så. Lite grann alltså. Vi får också läsa om kungens utvidgade nätverk ska ha kommit till undsättning för att misstänkliggöra författarna. Sjöberg skriver om hur hon blev hotad direkt och indirekt, förlorade jobbet och stundtals hade svårt att försörja sig. Och sedan den märkliga historien om journalisten Norikinos Kinos TV-projekt om kungavännernas kontakter med kriminella. Det som skulle ha blivit en tv, SVT-dokumentär men som plötsligt avbröts när Kino mottagit ett hot efter ett påstått dataintrång, varför serien aldrig gjordes klar och sändes, är idag enligt ett mysterium. Allt som... ja, det är som en Kafkalik studie i maktens byggande av en tystnadskultur. Vad beror det här på tror jag? Det är i skuggan av det här som frågor kring turerna kring kungasläktingen som höll sig undan delgivna sex köpsbrott faktiskt känns som ett friskestecken och just därför som frånvaron av kungaskandalen exempelvis tv 4s s serie ”Tronen är isande obehaglig”. I Dagens Nyheter alltså? Mm. Det är väl en bonjepublikation, det antar jag? Eller? Ja. Och det här skulle de ha, skulle de ha gjort så här för tio år sedan? Jag är inte fullständigt övertygad, men jag, jag, jag kan ju ha fel. Alltså. Det, det kan mycket väl vara så. Det kan det vara. Det säger jag ingenting om. Det, det, jag stänger inte den dörren helt alltså ännu. Owe Norberg, välfunnet en svanesång. Ja, det kan man ju faktiskt säga om man förmår läsa ut det lite. Och ja, Svenska Dagbladet, ny avgrund mellan USA och Turkiet. Ja, vad ska man säga? I Nato? Då, ja... Det börjar se lite sådär ut för Nato. Mm. Den här övergripande historien alltså, som det militära komplexet har försökt sig på i en halv evighet. En uppgörelse mellan USA och Turkiet skulle kunna släppa in Sverige i Nato men relationerna mellan båda länderna har försämrats kraftigt under hösten. De två allierade beskriver nu varandra som extraordinära säkerhetshot. Det är ju ingen så att säga tillit i det alltså. Kan man, eller kan man ju säga det? Ja Det är ingen alls. Mm. Och ja, inför hösten var utrikesminister Tobias Billström förväntansfull igen. I oktober var det dags. Eh, Turkiets parlament skulle godkänna den svenska NATO-ansökan. och som tack skulle Turkiet kanske få ett löfte från USA om att få köpa stridsflygplanet F16 men det här händer mellan USA och Turkiet i oktober. Söndagen den 1 oktober exploderar en bomb utanför inrikesministeriet i Ankara i en självmordsattack utförd av PKK. Eh, som svar Turkiet upp attackerna mot Irak och Östra Syrien. Utrikesminister Hakan Fiden eh, rekommenderar tredje part att hålla distans till det Turkiet betraktar som turkiska terrorister. Eh, tredje part syftar på, säkert på USA som har upp i nordöstra eh, Syrien, som har trupper, uppe i knappast reguljära enheter i någon större utsträckning i alla fall, men en och annan instruktör för några andra kanske. Ja. Ja, Syrien för att bekämpa den Islamiska staten, IS. Amerikanerna samarbetar där med Syriens demokratiska styrkor, SDF-milisen alltså. ja men, eh, ja men Bashar al-Assads reguljära förband får inte vara med här helt enkelt. Ja. Och I den ingår kurdiska YPG som Turkiet ser som en förlängning av PKK och klassar som terrorister. Det är samma YPG som Sverige och Finland fick lova Turkiet att inte stödja i uppgörelsen i Madrid förra sommaren. Halv åtta på morgonen torsdagen den 5 oktober närmar sig en turkisk drönare amerikanska tuppor i Rojava, Rojava kanske. i Syrien. Eh, amerikanerna går ner i skyddsrummen med när drönaren kommer tillbaka och närmar sig den här gången fattar man ett beslut strax före lunch skjuts drönaren ner en amerikansk F-16. En vecka senare uppdaterar president Biden en deklaration om Syrien som slår fast att i synnerhet åtgärderna från Turkiets regering undergräver kampen mot IS samt freden och säkerheten i regionen och fortsätter att utgöra ett ovanligt och extraordinärt hot mot USAs nationella säkerhet och utrikespolitik. President Erdogan ekar snabbt från Istanbul att USAs aktiviteter i Syrien utgör ett extraordinärt hot mot Turkiets nationella säkerhet. Och Han kommenterar den nedskjutna drönaren. Hur kan vi vara medlemmar i NATO och, och, och någon gör sådär liksom? Ja, USA och Turkiet har aldrig haft en okomplicerad kärleksrelation, men för båda länderna har fördelarna med samarbete vägt tyngre än politiska principer. Ja. Har du med ekonomi att göra? I Turkiet är anti-amerikanismen utbredd och ledande turkiska politiker anklagar USA för att ligga bakom kuppförsöket 2016. När en bomb dödade sex personer i Istanbul i november förra året betackades inrikesminister Suleyman Soylu för eh, ja, USAs kondolianser och sa att det är som om mördaren kommer först till brottsplatsen. Ja, Hårda ord är alltså ingen nyhet, men här du kan peka på något som är speciellt i den här dramatiken. man brukar inte öppna eld mot varandra. De brukar inte heller flyga tungt beväpnade drönare så nära att det uppfattas som ett hot. Ja, skulle då USA kunna svara. Men, men den här ter terrortvisten där USA anser att Turkiet hjälper IS och Turkiet att USA hjälper PKK är inte den enda processen i Mellanöstern som har förgiftat stämningen under oktober men Nej, lägg till terrorstämpeln på Hamas. Den 7 oktober tar sig Hamas in, tar sig Hamas in i Israel och genomför sin bloddrypande terrorattack mot civila. Israel en händelse som har beskrivits som den värsta angreppet som riktas mot judarna sedan Förintelsen. Alltså. Och, och då hör till saken att det här har då alltså Amerik eller, ja, Mossad eller israeliska underrättelsen känt till i över ett år. alltså ska jag äga rum. Så Det är inte riggat alls. Alltså. I USA uttrycker president Biden omedelbart ett oreserverat stöd för Israel och när han besöker Israel den 17 oktober liknar han Hamas ju med just IS. Hamas begick grymheter som påminner om IS värsta härjningar och släppte lös ren oförfalskad onska över världen. Jaha. Det är en avgrund till Turkiet där president Erdogan har formulerat sin position så här. Hamas är inte en terroristorganisation, det är en befrielsegrupp, hedin. De utkämpar en strid för att skydda sina landområden och folk. Erdogans Hamas-hyllningar sticker ut också ibland de muslimska länderna i Mellanöstern och den radikala positionen kan spegla Erdogans ambition att göra sig själv och Turkiet till ledare för den muslimska världen. Mm? Eh, vid NATO-mötet i Bryssel i veckan fick eh, generalsekreteraren Jens Stoltenberg frågan om kriget i Mellanöstern påverkar NATO även om det utspelar sig utanför alliansen Vissa allierade är aktiva på olika sätt, svarar Jens och, och då överdrev han i alla fall ju inte. Nej, det gjorde han ju inte och, och jag vet inte faktiskt vad man ska säga i den meningen längre. Det håller ju på så här alltså. Ja. Eh, ja, vid NATO-mötet i Bryssel fick Tobias Billström i alla fall höra att här kan FIDAN hoppas att Sverige ska kunna bli medlem inom ett par veckor. Och vem vet, det börjar närma sig jul. Och, fast inte i Turkiet då, nej, de firar inte jul, nej. Ja. Mm, man vet ju inte. Faktiskt. Det är ju lite udda. Ja. Och sen är det en lång artikel, helt obegripligt kan en När när Det här är liksom en exposé över tillståndet i Sverige. Djurhållning, hur Sverige håller sig med... Vi är världens miljö, mest miljömedvetna, men resten av världen har förbjudit att hålla sådana här djur i fångenskap och... Ja, genforskning. Ja. Elektroder i hjärnan och så vidare. De här grejerna som Sverige håller på med ändå som finns dokumenterade. Är inte det konstigt verkligen? Är det inte det? Jag kan tycka att det är lite dumt att det att, eh, du har fått fortgå helt enkelt. Ja. Och all skit som har kommit av det där. Mm. Ja, jag vet inte. Faktiskt. Det är mycket deprimerande. Och hur blir det här egentligen? Nu börjar ju snackas om att det finns militär, reguljär militär verksamhet i Ukraina som kanske inte är anspråktagen i så där En stor omfattning i de här sammanhangen. Uh. Nu är det ju folk som tror på de där uppgifterna i media hela tiden. Alltså. De ljuger förvisso om det mesta, men nej, okej. Okay. Uh. Men den ryska militären skulle väl inte säga nej till att den ukrainska militären gjorde som militär ska göra i det här. Mm. Och då menar jag inte att de ska bara ställa upp sig själva för att bli avrättade. Det har inte alls varit frågan om. Nej. Ja, vad ska ja, man säga? Mm. De kan ju till och med få anställning om det är någon som vill vara militär. vet man inte. Kanske kan behövas lite där, för det finns en liten röra att stå i. Och de andra får väl amnesti och blir veteranklassade då. Ja. Som sagt, och en Salusni där alltså. Han kan göra en förtjänstfull insats ser det ut som. Alltså. Och och, Kadir och där. Ja, Erdogan kanske inte ska bli någon religiös ledare. Mm. Men, men å andra sidan kan man säga så här, de här som vill ha sån här strikt islamisk, mm. närmast extremism alltså. De behöver ju en handfast ledare. Mm. Så kan det ju vara. Mm. Och då kan ju en sån, sån där, som Ramzan Kadyrov komma till pass, vilket vi anförde då för tio år sedan eller sådär. Mm. Typ ett decennium är det numera. Ja, och det här med tv-sändningarna. Konstigt alltså. Via på kollapsen borde skrämma skit i någon styrande svensk fotboll. Tänk, jag tror arenasport överhuvudtaget kommer vara något helt annat. Går det inte att betta på det där så blir det nog tjurigt som fan vad det lider. Det är jag nästan säker på faktiskt. ja. Och, och, ja Och... Klimatmötet där, COP28. Mm. Konstigt alltså. Ja, det blev inget bra alltså. Aha. Det där är närmast ett bedrägeri, alltså det som har varit så där. Mm. Ja, och det här med läkarna alltså. En sak är i alla fall säker, väderfighten vinner röst blir sibirisk kyla i Sverige. Ungefär som Alex Schulman säger. Det kanske har varit manipulerat under lång tid, kan det vara det? Ja. Går det att betta på det där? Mm. Churchill? Ja. Konstigt. Mycket konstigt alltså. Jaha. Och mm, sjukan ingen kan fly från, avundan. Ryska soldater vid fronten dödade av Watsa. Mm. Ja, som sagt. Och British Royal Society där. Ja, en trist historia får man nog fan påstå. Och nytt avtal då, kommer här i veckan då. Mm. i den här veckan ska skrivas på och innebär att USA får rätt att förvara vapen och utrustning på svenska militärbaser. Skriver TT. Ja, och vi säger proposition 74. Ja. Ja, man vet ju inte faktiskt. Och ja, NATOs generalsekreterare mig uppmanar att förbereda sig för dåliga nyheter från Ukraina. Mm, men vi såg det nästan ligga i korten. Va? Så där måste man ju säga. Faktiskt. Ja. ja det är ju speciella tider, det måste man verkligen säga. Det är det. Och eh, ja. Jag vet inte vad, vad man ska man ta upp det här med Titanic. Det lär ju komma fram bara. Alltså. Det, det är ju liksom så. Och, och Orban och, och Erdogan gör ju vad de ska alltså. Och öka statens inflytande över tycker Hultqvist alltså. Och, och ja, man veta något hur det här med djupa staten ska fungera nu det. Är det något på gång eller vad? vad mycket märkligt alltså. Ja... Eh. Ja, man skulle kunna ge, uh, hitta avtalskonstruktioner som ger staten ett inflytande i den händelse att man förändrar ägarbilden eller inriktningen på Saab, säger Hultqvist i SVT. Mm, så kommunistiskt alltså. Mm. Ja. Och, och Nordkorea börjar hota med att förstöra USAs spionsatelliter. Det är fortfarande väldigt, väldigt otydligt vad det här ska någonstans. Ja, faktiskt alltså. Mm och, och oöverträffad kris i Marocko. Myndigheter står inför massdesertering. Militärpersonal lämnar kungliga försvarsmakten i massor. Förra veckan lämnade 138 militärer sina tjänster och, och det blir inte så bra för främlingslegionen det här alltså. Nej. Ja, många av dem tros ha gått med i proteströrelsen. Ja, Ja. det är ju jättemärkligt. Mm. Och sen kommer det upp sådana här torpedskjutningar. Vad kan det vara för någonting då, jag tror? Ja, det kan man fråga sig. Ja, och, och hur var det med ja, Winston Churchill där alltså? Och han planera alltså en massa för att anfalla, det var redan 45 Då redan 1945, Ryssland? Hade det här någonting med Helmut med Ja, Hade det här någonting med Näcka ryska krypton att göra. Ja. Kanske det hade med någon sommarstuga att göra och anteckningsblocket och pennan. Mm. Det också kanske. Ja. För tyskarna var inte under uppsikt. i Nej. Nej. förhandlingarna med Himmler från Wallenbergs sida. Ja. Om avsätta Hitler. Det var ingenting. Det var inga. Det finns inga sådana CIA-handlingar. Öppna nu? Nej, ja, man vet ju inte det. Alltså. det blev det ju ingenting sådär alltså. Ja. Som sagt, det råder ingen tvekan om stadens beslut att storma Berlin i början av maj 45. Ja, det förhindrade tredje världskriget. Ja. ja. Mm. Och 46 avgick, eller 45 avgick Churchill och 46 höll han tal om det kalla kriget. ja. Men fan det som bestämde det här? Var det någon som tjänade på det här kalla kriget? Mm. Jag vet inte faktiskt. Och så här står det på hur länge som helst faktiskt. Gör det. Ja, och med det kära vänner tror jag vi har börjat veckan sådär alltså. Det är ju en hel del att stå i. Det kan man konstatera och det är fantastiskt att göra det här tillsammans med er och eh, ja, vi får väl se hur... Ja. Kalle Lind i Expressen, Historien om Sverige som Jönssonligan. Tänka här. Ja, man vet ju inte. Olsenbanden. Mm. Så var det en, svensk för... Eller en dansk förlag även på det, Historien om Sverige. Det var jätte Jättejättemärkligt faktiskt. Ja. Man vet ju inte. Ja. Mm. Ni ska ha det största tack! Absolut, ni är bäst på jorden och tyvärr så blir det ju monetärmekanik som jag absolut inte har lust med. Mm. Det blir vår lott helt enkelt och eh, med det kära vänner så får vi, eller får jag tacka för intresset den här måndagen och jag är åter på senast onsdag och den här veckan ska vi få till stånd ett hälsomys och prata lite träning och såna här grejer. Eh, det behövs också nu alltså. Så mm. kära ni, en trevlig måndagskväll på er så hörs vi senast på onsdag.